Fy fan vad jävla skönt det är här, Thomas. Va? Ja, jag förstår, ja. Jan, ja, Jannes föräldrar som bodde här. Men det måste ha varit trångt. Vet du hur många ungar som bodde här? Nej. 32. 32? 31 syskon alltså. Har han, Janne. Det är många det. Vad ska du göra då? Men det är på att sätta upp rådjurshorna. Ja, men det är bra det. Jag tror jag ska kolla på någon serie, ja. Det går ju inte, tvn är helt slut. Men det är ju bara rutan som är trasig. Ja, men han startar väl inte ens? Sluta. Det är klart att gå och titta på den där. Lugna du ska du få se det. Man får väl kolla bredvid, hör det. Runt om. Det är väl en stor bild. Ja, väl är det köra igång nu. Ja, men vad sitter du kvar då för? Res på det. Hej, var det du som ringde? Ja. Jag har fått en larm om att det var någon skottlossning och sånt här. Du har inget hum vilka det är. Jag såg en skymtan orange keps liknande uppe i skogen där. Vart är det någonstans då? Det är där borta. Okej. Okay. Jävlar vad flut det blev med Jans tv då. Ja. Fy fan. Ja, jag har stått och tittat på det här nu för flera timmar. Han går inte igång. Det där blir väl bra? Ja, det blir fint. Ja. Det där minns jag. Rådjurshornen där. Det var väl för 2 år sedan jag fällde det där? Ja, fast det här var ju jag som sköt. Ja. Ja, titta vad du har fått upp älghorn då. Men snälla någon, det där kom jag ihåg. Det var ju våraste. Fy fan vad stöp! Stöp som en fura! Ja, då var du imponerad. Ja, men du menar Skalmans älg? Vadå Skalman? Ja, men den här sköt i fjol. Man slutar ska han ta åt sig äran. Han var bara fan höll i bassan. Vad vill jag som locka fram mig? Ja, men... Det där hon i alla fall, det är jag helt hundra på att det är jag. Ja, det är de här två jag skjuter bägge två ju. Vad fan? Vad har jag fällt då? Jag vet inte, jag har inte satt upp någonting som är ditt här inne i alla fall. Har du slängt bort alla mina horn då? Men jag har inte kastat någonting av dina horn. Jag har ätit skitrigt. Jag vet inte alls. Vilka det är som bor här? Nej. Vet du vilka det var som bodde här förr? Per och lille Mia. Okej. Ja, då får jag prova att ringa in och kolla. Ja, tjena. Jag skulle vilja ha en telefonnummer till en... Vad heter hon så? Per och lille Mia. Per och lille Mia. Runemo 6318. –02711-4052, det är Jans föräldrars gamla telefon. Alltså Per och Lill-Mias. Men nu har jag flyttat in Örjan Bengts först. Jävlar! Hallå? Örjan? Hallå? Då har vi att göra med älglösa jaktlag. Vilka det? Nu kommer det att gå hem till alltså. Tror du måste gå hem snart, ja? Nej, du ska sitta kvar här. Du ska inte hem. Fan. Örjan Bengtfors. Kom ut med händerna i luften. Örjan Bengtfors. Kom ut från huset med händerna i luften. Thomas! Vi har fått besök. Örjan Bengtfors, detta är polisen. Kom genast ut ur huset med händerna i luften. Men snälla någon, vad fan gör de här? Annars stormar du i huset. Är det polisen här? Det ser jag väl för fan.
Örjan Bengtfors, kom ut med händerna i luften. Och det är omedelbart. I fan, du vet vad vi gör. Nu ska vi pranka dem. Dra av en smällde och toucha i lite grann. Skjut av den där jävla strutkepsnarna på huvudet. Men ska jag skjuta mot polisen? Ja, självklart. Ja, men du ska inte... Toucha bara, toucha! Det är lugnt det där, så skrämmer man lite grann. Ta av det. Här är polisen. Örjan Bengtfors. Dörröppningen. Med händerna i luften. Nu tror jag han kommer ut snart. Nu. Han nog skrajsen. Då tar du överdelen på kepsen. Tre grader upp. Ja, men ta 5 grader ner då. Hur ska du ha den då? Ta skott 2 grader upp från näsan då. Är du beredd? Ja. 3, 2, 1, skjut. Fan! 100! 100! Hur gick det? Jo, det gick bra. Men vart är mössan då? Titta! Men vad fan! Är det ni som kommer? Fan vad roligt! Men kom hit, får jag prata med er. Va? Nu då. Blev du förvånad, va? Bo, Kurpitz. Du. Ja. Blev du rädd? Nej. Blev du rädd, han vet du? Nej. Ja, vad fan, det är bara... Det är bara toucha lite grann. Mm. Ja, jag förstår det. Va? Blev du lite rädd? Va? Toucha i lite grann. Ja. Så här är det, vet du. Vad fan skulle ligga den inne och krypa för? Det skulle vara gott att knacka på så öppna direkt. Har du fått lite kaffe? Ja, men det är roligt att få lite besök av ibland. Så är det. Vem fan är du då? Jag bor här borta. Vad heter du då? Mats. Jag kallar sig Fjongen. Fjongen? Ja, nej. Inte vet jag. Vill du ha lite kaffe då? Ja då, du ska få en skvätte nu. Arbro polisen kommer på besök. Kepslös. Fint hör. Touché bra.